välkommen hit. Tack. Och så tycker jag det är så roligt när du säger den köttsliga världen. För jag brukar säga meat space, det är mötesplats. Men det kan ju vara köttplats också. Det låter ju hemskt, men så är det. Ja, tack för att jag får komma hit. Det känns jätteroligt. Jag kommer prata om vårt kapitel virtuell lobbyism, att påverka makthavare i den digitala eran. Och jag ska säga på en gång att det här kapitlet skrev jag tillsammans med min absolut bästa vän och kollega Jessica Giangiomenico, som är forskare och väldigt duktig på politisk makt i virtuella kanaler. Och jag är ledsen att hon inte kan vara på plats. Hon befinner sig i Rom. Och det är lite varmare där än här, så att jag är lite avundsjuk samtidigt. Så jag tycker vi kör igång. Säger jag och trycker och så händer ingenting. Så. För vi börjar någonstans här. Jag håller med Olle Westberg som var föregående talare om den här utmaningarna som vi står för. Och någonstans här kommer vi tillbaka till kunskapsbehovet att det finns där. För vi är ju ändå virtuella medieborgare. Vi har vår virtuella identitet, kanske flera i olika kanaler. Ibland har vi några flera i samma kanal. Lite bedragande, men ändå på något sätt. Vi söker vår information via våra virtuella verktyg. I det här fallet mobiltelefonen väldigt mycket. Vi lämnar omdömen online om människor, om partier, om produkter, om tjänster. Men vi läser också omdömen i väldigt stor utsträckning. Och det som vi vet är att människor gillar att följa andra människor. Vi brukar kalla det för social kognitiv påverkan, att vi tycker om att följa strömmen. I det här fallet så är det ju faktiskt så att om det är många falska konton som in och skriver omdömen och jag följer strömmen, så kanske det inte är rätt ström att följa. Och det är lite det vi ska prata om. Vi har ganska mycket relationer online också, måste vi ta upp. Och en del av de här relationerna har vi ju bara för att de finns online. Kanske gamla klasskamrater och andra som jag annars absolut inte skulle ha kontakt med, som delar också information och omdömen. Och ibland så är de här omdömena inte riktigt sanna, och då kommer vi till det här med dold åsiktsmanipulering. Och det är det vårt kapitel egentligen handlar om. Informationspåverkan kan ju definieras på olika sätt. Men gemensamt för alla beskrivningar är att det är strategiskt kommunikativa försök att påverka opinion och agerande. Och det är det vi har försökt att beskriva här. I mitt arbete som analytiker så ser jag ofta aktörer online som blir bättre och bättre. Föregående talare sa ju precis att många svenska politiker har Facebook-konton som en liten anslagstavla. Man lägger upp en bild och säger, titta nu är jag här, och så skriver man en kort text. Och sen har vi politiker som Donald Trump som tweetar. Jag vet inte hur många tweetar han gör per dag, men det är en fruktansvärd massa tweetar. Det finns till och med en avhandling från Stockholms universitet om hur mycket Trump tweetar och hur mycket som är sant som det han tweetar. Vi är ganska dåliga på den här interaktionskommunikationen. Men utmärkande för dold åsiktsmanipulering, det är att det sker i det fördolda. Att mottagaren inser inte ens att ens världsbild påverkas. Att min uppfattning blir förvrängd av den information eller vilseledande information jag tar del av online. För några år sedan så talades det mycket i media om trollfabriker och fake news. Och det var väldigt mycket på tapeterna. Men idag så skulle man kunna säga att de här stora fabrikerna, de har ju inte poppat upp överallt. Utan snarare handlar det om insatser och möjligheter som har skapats. Fake news idag, ja, det finns falska nyheter online. Det vet vi om, och källkritik är viktigt. Men vi ser kanske mer att man använder möjligheternas fönster, alltså windows of opportunity. Det händer en händelse som vi sedan nyttjar. Och det finns ett olika metoder för att påverka människor. Jag har delat upp dem i små kakor här. Så vi börjar med betalda länkar. Det har väl de flesta sett. Alla som har Facebook eller något annat socialt media online. Det finns ju betalda länkar som man väljer att klicka på. Det kan vara företag som annonserar för produkter. Men det kan ju också vara andra aktörer som försöker få dig att klicka på någonting. Det är inte speciellt konstigt, men jag brukar säga att det är för att locka dig någonstans. Sen har vi ju köpta omdömen. Om jag startar en verksamhet, säg att jag startar en restaurang, då kan jag köpa positiva omdömen så du också ska gilla mig. Och det kanske är lite falskt, eller? Och det skulle i princip vem som helst kunna köpa. Men sen har vi betalda spammare. Och det här har vi sett ökar mer och mer, att man faktiskt betalar någon för att sprida falsk information om någon annan eller sänka förtroendet för någon annan. Det kan vara elaka inlägg eller det kritiserande inlägg om någon online. Och när jag säger någon så handlar det ganska ofta om en produkt, person eller en politiskt engagerad person.
Och sen så har vi det som vårt kapitel handlar väldigt mycket om, och det är de man kallar för astroturfare. Det finns ju inget som heter så, såklart. Begreppet kommer ifrån konstgräsföretaget som gör fotbollsplaner och dörrmattor. Men det som man egentligen pratar om, det är en falsk gräsrotsrörelse. En opinion som egentligen kanske inte finns från början, men den växer. För du och jag som läser det här och attraheras av det här budskapet, vi väljer också att följa den här opinionen. Ibland, jag säger inte att alla gör det. Oetiskt. Och sen har vi sista lagret då, som jag var tvungen att lägga in, för det finns ju där. Jag kommer inte prata om det idag. Det är ju kodlagret kallar jag det för. Och det är när hackers eller aktörer aktivt går in och stjäl data, stjäl mejlkonversationer, stör system för att sen sänka förtroendet för verksamheten för att visa att myndigheten, institutionen eller organisationen klarar inte av sitt uppdrag. Inte så himla krångligt, men någonstans så har vi hela det här mediaflödet med information omkring oss. Det är svårt att avgöra vad som är sant eller falskt. Det var någon som nämnde tidigare att det är ju på tapeten att ha en myndighet för psykologiskt försvar i Sverige. Det är ju jättespännande, särskilt när man jobbar med det här. Det som jag tycker är extra spännande är ju hur ska den här myndigheten kunna avgöra vem aktören är? Jag tyckte jag läste ganska tydligt i utredningen att man skulle utvärdera främmande stats hot mot Sverige. När sociala medier består av massor med profilkonton där ingen egentligen har identifierat sig att jag är jag, för ordet är fritt. Så det är ju en utmaning, eller hur? Så vi slänger oss in på astroturfarna. Vi tar den kakan bara, eller hur? Vi vet att lobbyismen gärna hänvisar på någon slags gräsrotsrörelse, om vi pratar om traditionell lobbyism. Så att vi förstår ju att gräsrotsrörelser är någonting som man gärna nyttjar. Men i den virtuella världen och kanske främst Facebook, som vi verkligen gillar att använda i Sverige. Jag tror att över 80% någon gång har varit inne eller åtminstone nyttjat Facebook på ett eller annat sätt. Så är det ju för kanske främst Facebookgrupper som driver olika frågor. I de här grupperna blandas ju inspiratörer och opinionsbildare med vanliga medborgare som faktiskt blir engagerade, upprörda eller kanske till och med arga. Det här är kanske den största utmaningen när vi pratar om virtuella hotet mot demokratin. Att inläggen som delas behöver inte vara helt falska, de kan vara lite tvistade. Det kan vara en information som är tagen ur sitt sammanhang och publicerad med en rubrik eller på ett sätt som gör att jag blir väldigt upprörd. Det krävs ingen djupare analys för att inse att dagens digitala kommunikationslandskap är som upplagt för både den allmänna opinionen och specifika nyckelpersoner kan påverkas. Och det som vi valde att titta på när vi skrev, det var att titta på makthavare. För det finns faktiskt inte så himla mycket forskning kring påverkan mot makthavare. Och en makthavare, det kan vara en förtroendevald person, det kan vara en person i beslutsfattande position. Det kan också vara en nyckelperson inom näringsliv till exempel som fattar beslut som påverkar samhället. Vi har grävt ganska länge i gömmorna för att försöka hitta hur mycket forskning finns. Vi hittar extremt lite, så vi efterlyser med flagg om det sitter någon som jobbar med detta. Det behövs mer forskning på området makthavare, påverkan mot makthavare. När vi tittar på just makthavargruppen så har vi delat upp det lite. Och jag brukar kalla det lite för online gerillataktik. Det finns faktiskt inget bra begrepp för detta. För att som om vi säger att jag i det här fallet är en politisk person som driver en fråga, eller jag blir uppmanad att driva en fråga, så kan jag faktiskt drabbas av det här. När jag började titta på det vi kallar för online gerillataktik, det var någonstans under Tea Party-rörelsen för sist sådär 10 år sedan i USA. Då gick man aktivt in och kommenterade. Man gav dåliga betyg och dåliga omdömen om motståndarna. Och så gick man å andra sidan in och skrev positiva kommentarer och inlägg om mitt gäng. Olle Westberg sa innan att Donald Trumps följare följer gärna honom på Twitter och kommenterar positivt. Och ser att ja, men det här var spännande, det här tycker jag är bra. Ja, de delar och retweetar informationen. Det här är lite samma sak, fast vi kan se det i mycket större skala. Man gör massmejl till beslutsfattare, journalister och ansvariga. Det här är rätt intressant. Det här har vi sett flera fall av. Den här tendensen ökar i Sverige. Att man organiserar sig, man skickar ut färdiga mejltexter till och med och säger så här: mejla det här till alla journalisterna som är intresserade av den här frågan. Om jag då sitter som journalist den gången och så får jag
800 mejl om en fråga så känner jag, oh, det här måste jag ta upp på tapeten. Det här är högaktuellt. Det här är intressant nu. Så kanske jag i själva verket har blivit vilseledd. Om jag är politiker så är jag ju intresserad av folkets röst, eller hur? Jag är intresserad av vad medborgarna säger. Och då får jag all den här informationen, antingen på mejl, jag får kommentarer via Facebook, jag ser vad man skriver, både positivt och negativt. Så det här är en jätteviktig fråga för Sverige. Jag ser ju hur många det är som har engagerat sig. Och så faller vi tillbaka då och tittar på de här grupperna. Vilka är det som kommenterar? Ja, det är vanliga medborgare som uttrycker sitt engagemang och sin oro. Eller sin drivkraft för någonting. Men sen så finns det en hel del andra aktörer som vi inte kan identifiera. Som inte vet var de kommer ifrån, vad de har för syfte, men de stör faktiskt samtalet. Det här är ett hot mot demokratin, menar vi. Och det som vi ser då, man använder gärna det som finns. Jag nämnde det alldeles nyss och det tycker jag är ganska viktigt att ta fram. Ja, det skapas en del falska nyheter, men vi ser mer att det används befintliga nyheter. Man plockar till exempel information, delar av information. Om vi tittar på 5G-rörelsen i Sverige som exempel, så finns det en ganska bred rörelse som har jobbat länge med oron inför utvecklingen av det nya mobilnätet i Sverige. Där delar man extremt mycket forskningsrapporter och det är många som följer, det är många som är oroliga. Men det finns också en hel del av den här informationen som är plockad ur sitt sammanhang. Det här ser vi också i andra rörelser. Om man ser på covid-19 så har WHO till och med behövt lägga upp en Mythbusters-sida, alltså en myt-sida på nätet där alla myter kring covid-19. Några av de myterna som fått störst genomslag var faktiskt att man hävdade att covid-19 inte finns, utan det är själva verket strålningsskador från det nya mobilsystemet som har lett till människor bli sjuka. Det hamnade ganska snabbt på WHOs lista som att det är faktiskt ett virus som sprids. En annan som drivs ganska hårt är att viruset har egentligen skapats av Bill Gates, som i själva verket är ute efter att få göra ett vaccin för att vaccinera världen så att han sen kan ha kontroll på alla människor, för i vaccinet ska det vara små mikrochips. Kan jag säga att nej, riktigt så är det ju faktiskt inte. Men det är väldigt intressant att läsa på den här sidan och se hur man faktiskt kan påverka människor att driva opinion. Och alla de här delarna blir någonstans ett rykte. Och här blir du och jag väldigt viktiga och alla vi känner. För varje gång jag läser någonting som jag gillar, delar och driver vidare, så fyller jag ju på den här gräsrotsrörelsen. Och det finns faktiskt vissa gräsrotsrörelser online där jag ska fylla på och vara med och tycka och tänka för att det är sant. Men så finns det en del som faktiskt inte är sant. Och jag tror ingen av oss kan säga att jag har aldrig delat ett falskt inlägg online. Jag har själv delat falska inlägg av misstag för att jag trodde verkligen på det när jag läste det. Det kändes trovärdigt. Jag blev jätteengagerad och väldigt upprörd och så gillade jag att dela det. Och så insåg jag efter ett tag att nej, det här är nog inte sant. När man letar efter de här windows of opportunity för att, eller fönstren av möjlighet för att få igång debatten om ett ämne, då vill man gärna ha någon typ av symbolisk handling i botten. Och det är där jag menar med att de falska nyheternas tid kanske lite är förbi. Man väljer att fånga de händelser som redan sker. George Floyd-hashtaggen som pikade i somras delades över 3 miljarder gånger på TikTok. Det tycker jag är ganska obehagligt. Det är en fruktansvärd händelse och debatten var många delar inom ramen för hur en normal debatt ska gå till online. Men sen så kom det en ganska stor hatvåg. Vi såg demonstrationer över hela världen. Liknande debatter och som sen spiller över till att bli demonstrationer har vi sett om andra ämnen. Allt ifrån gula västarna i Frankrike till olika drivkrafter. Och allt i debatten är inte sant. Ofta handlar det om någon typ av förfalskning, förvridning av informationen som sprids vidare. Jag brukar skoja lite om att lägga upp en sån här bild att när vi talar om att påverka opinion så tycker vi om tydlig kommunikation och de symboliska handlingarna kan vara även ifrån rapporter. I det här fallet så ser vi en graf här, någonting hände i juni och den blå kurvan stack iväg ganska snabbt uppåt. Det här kan jag skriva en jättebra artikel om och så kan jag lägga ut den på Facebook och så kommer du dela den. Oavsett om det handlar om sjukdomsfall,
brottsstatistik, bombningar i förorten. Oavsett vad det handlar om så kommer du dela den här vidare. För du ser ju att i juni hände någonting som inte hände förra året som var grön, eller hur? Det är inte speciellt mycket svårare än så. Och vi ser ju att det här händer ju om och om igen hela tiden. Och vad händer då? Jo, rätt som det så har vi traditionella media som väljer att plocka upp någonting från sociala medier. För våra journalister, var letar de information någonstans? Ja, de kanske också blir inspirerade av opinionen online. De kanske har fått de här mejlen. Och när ett media bekräftar, och det tar vi upp några exempelfall av i kapitlet. När media bekräftar en tes så tenderar vi ännu mer till att dela och tro på det vi läser. Eller i värsta fall så hamnar vi i en situation där vi misstror media och säger att de har inte förstått det här alls. Media har blivit lurade, vi kan inte ens lita på media. Det här ser vi också som en stor risk för det demokratiska samtalet. Vi har en ganska fint medielandskap i Sverige. Vi har många olika typer av aktiva journalister. Men det börjar blandas upp väldigt mycket med falska aktörer online som driver teser. Och journalister som påverkas. I kapitlet tar vi också upp något som kallas för reflexiv kontroll. Och slutligen, när vi talar om att vilseleda makthavare så är ju reflexiv kontroll någonting man är ute efter. Det betyder att jag säger någonting eller visar någonting eller opinionen visar någonting som får dig att göra någonting som gynnar mig. Var det krångligt? Det är faktiskt inte så himla krångligt. Men jag brukar säga lite. Det är ungefär som att jag säger till min dotter hemma att choklad är inte bra att äta. Det är inte nyttigt. Man får dålig hy. Man blir trött på morgonen. Det är inte bra att äta choklad, så behåller jag all choklad själv. Så har jag översatt det till ganska enkla. Så förstår ni vad jag var ute efter. Och precis som jag har beskrivit här idag nu då, så kan man ju starta opinionsrörelser på falska grunder. På vinklade grunder. Som leder till demonstrationer, upprop av olika slag. Men det kan också leda till rent sabotage. Att man får faktiskt människor att gå ut och att agera. Informationspåverkan mot makthavare kan komma i olika former. Och kan vara utformad på ett sätt att mottagaren faktiskt inte ser vad som händer. Man förstår inte att man är del av en påverkansoperation. Och det är faktiskt kort och gott så här, vi kan inte lagföra våra sociala medieplattformar. Vi kan inte göra någon internetlag. Hela grejen var ju att kommunikationen på internet ska vara fri och öppen. Sen är det alltid några som utnyttjar det. Sociala medieplattformar är företag. De lever på annonsering och kommunikation som vi flödar med. Vi kan inte styra det, vi kan inte kräva att man ska logga in till exempel med ett bank-ID eller annat som någon sa. Det kommer inte fungera utan vi måste lära oss att hantera det här. Och då kommer vi tillbaka till det som föregående talare sa på slutet. Det absolut viktigaste, det finns bara ett enda botemedel och det är kunskap. Ända från skolan. Egentligen måste vi nog fortsätta hela vägen upp. För nu har vi en vuxen generation som inte är födda med internet. Vi har några som är födda med internet som har sugit i sig den här hela vägen. Vi måste öka den allmänna kunskapen. Vi måste öka kunskapen hos nyckelfunktioner i samhället. Vi pratar om journalister, beslutsfattare, näringslivsledare. De måste få en ökad kunskap om vad är detta? Hur fungerar påverkan i sociala medier? Hur kan jag påverkas? Hur kan min uppfattning om någonting manipuleras via den falska gräsrotsrörelsen online? Och för att vara tydlig så vill jag säga att jag säger inte att alla gräsrotsrörelser är falska. Absolut inte. Men det finns en del där ute som är det. Och som driver tesen för att påverka dig och mig och våra beslutsfattare att tycka och tänka någonting. Ungefär så långt tänkte jag komma idag. Så jag säger tack för att du lyssnade och Matilda kanske har en fråga. Om jag har det. Ja. Alltså, det här tycker jag, det här kanske av alla ämnen som vi har berört idag, så kanske det här är det som jag känner att som ligger mig närmast om hjärtat. Jag har nämligen jobbat i politiken tidigare med en av partiledarna i Sverige. Och har sett det här liksom från andra sidan. Mm. Blivit påverkad av både 5G-rörelsen, av varggänget. De som vill skjuta eller absolut inte skjuta vargar. Och mycket annat. Och det är precis som du säger, vi kunde ju se ibland, jag har jobbat med Gustav Fridolin, och när han då fanns i media att så ökade omedelbart, om det kändes som automatiserade mejl som kom i vissa frågor just. Mm. Och det är ju, tänker jag, det är ju efter ett tag först man börjar se de där trenderna. När jag var ny på jobbet och de där kom så tänkte jag ju, shit,
nu har de, nu, det är allvar nu. Nu får vi skärpa oss liksom. Mm. Men när det här hände för sjätte gången så är man lite så här, ja, ge dem igen. För nu är det den där frågan. Men hur tänker du? För du pratar ju om kunskap och alla har inte den erfarenheten som varken du eller jag har. Hur, har du några så här bra tips och tricks eller råd eller liksom ha med i det här eller hänger i det här? Eller säga. Nej, finns det någonting som är viktigt att liksom skicka med gänget här ute? Dels så har vi faktiskt Internetstiftelsen som har väldigt bra information på sin hemsida, måste jag säga, som man kan ta del av. Sen har ju faktiskt MSB tagit fram en del bra material. Mm. MSB har tagit fram en handbok som heter Att möta påverkan för kommunikatörer. Mm. Men den kan alla läsa, för den är väldigt tydlig och den är väldigt pragmatisk. Jag tycker att den är jättebra. Mm. Verkligen. Och jag tänker, du var också in lite så här, det handlar om dig och mig. Mm. Vi sitter där framför skärmen, vi sprider vidare. Som du säger, vi har alla på något sätt någon gång spridit något som inte stämmer. Har du några liksom funderingar kring det? Vad gör vi där? Hur kan vi liksom självreflektera bättre? Kan nej, det jättetråkiga. Vi måste vara mer källkritiska. Internetstiftelsen är svaret på alla. Nej, men vi måste vara mer källkritiska såklart. Vi måste bli duktigare på... Jag brukar säga så här, backa några steg, andas 10 gånger och fundera på, ska jag verkligen dela det här? De gånger jag har delat ett falskt inlägg så har det varit, jag har läst någonting och tänkt, åh herregud, jag måste dela det här på en gång. Mm. Och så tittar man tillbaka och säger, nej, den här annonseringen eller den här efterlysningen var ju från 2017. Mm. Varför kom den upp nu i mitt flöde? Och vad var det jag egentligen sa? Mm. Så att backa och tänka efter. Vi är lite snabba. Mobilen är lite liten och man knappar lite snabbt. Det är väldigt lätt att hänga på. Mm. Och sen så kanske våga då, om det är någonting som är riktigt konstigt att säga det. Men det här kan väl inte stämma. Just det. Jag tänker också att det kan låta så futt. Det är liksom många gånger när man pratar om det här, det är lite falska nyheter här, det är lite näthat där, det spelar inte så stor roll. Liksom. Alltså, så. Men vad är det du ser? Vad är liksom den stora utmaningen? Vad är faran med att vi råkar sprida en falsk nyhet eller vad det nu kan vara? Vad ser du som, liksom, vad blir slutsumman av alla de där dropparna? Ja, men det som jag ser som den största faran, det är ju att om du och jag ser ett inlägg på nätet så delar vi det. Mm. Och det är så att det jag delar, det tenderar mina vänner att tro på. Mm. Så då delar de också det. Då har vi en ganska stor spridning. Mm. Om det inlägget sen fångas upp av media, traditionella media som delar det vidare. Eller en auktoritet. Säg att en politiker läser här och tar upp det i debatten och säger, jag har läst det här. Det här tycker inte jag är riktigt klokt. Nej. Då har vi varit med och faktiskt drivit igenom påverkan. Och man kan säga att påverkansoperationen har lyckats om informationen från början var falsk. Mm. Det tycker jag är väldigt obehagligt. Och är ett väldigt stort hot mot demokratin. Sen har vi den andra sidan som du nämnde i förbifarten. När hot och hat för journalister, forskare och politiker att bli tysta, har vi demokrati då? Det funderar vi jättemycket på i den här utredningen. Mm. Och det kommer vi komma tillbaka till också i vår SOU. Mm. För där, det finns ju någonting när, inte bara tänker jag, när människor tystas, utan också perspektiv går förlorade. Mm. Tystheten kanske gör att vissa perspektiv helt försvinner från agendan. Mm. Och vad fattar vi då för beslut? Mm. Och för vilka är de besluten då till för, om det inte är för alla medborgare i vårt samhälle? Mm. Svinintressant. Om du nu får ta fram din kristallkul här och spana lite framåt. Vad tror du att vi befinner oss kring påverkansoperationer och makthavare om 5-10 år? Tror du vi har lärt oss något? Tror vi har kört i diket? Vad tror du att vi befinner oss? Nu kommer jag ju låta jättetråkig. Det går bra. Jag anser att det går för långsamt. Mm. Vi sitter och väntar. Mm. Vi är väldigt reaktiva. Vi är inte proaktiva. Så jag ser de närmsta 5 åren ser inte så jätteljusa ut när vi tittar på hur vi kommunicerar. Om vi inte gör någonting nu allihopa. Mm. Och jag skulle säga att våra unga studenter, tonåringarna idag, de är ganska duktiga på att vara aktiva på nätet och samtidigt lite källkritiska. Mm. Och det som påverkar dem mest är humorklipp. Mm. Roliga saker. Klipp där man hånar partiledare till exempel på TikTok är väldigt frekvent. Och tittar man på de kanalerna så har vi egentligen bara 2 läger som är aktiva. Det är de politiska ytterkanterna. Mm. Jag undrar vad resten är. Just det. Och nu ska jag inte säga att alla ska skaffa TikTok, för det är en ganska riskig plattform att jobba med. Man måste veta vad man gör. Men det är där kommunikationen är, det där människor är. Mm. Underbart. Så att lite så här, inte så hoppfullt. Men förhoppningsvis har vi lärt oss något om 5 år och då blir det bättre. Ja. Ska jag tolka det så? Ja, om vi inte gör någonting nu. Just det, då kan det bli bättre. Och nu har vi börjat här. Exakt, ja. Underbart. Vi slutar alltid i hoppet, ni kanske har märkt det. Men det är det så vi jobbar här på Internetstiftelsen, i hoppet. Du, Hanna Lindestål, tusen tack för att du kom hit och gjorde oss lite klokare. Tack så mycket.